Sofia. Hej, du, jag måste avboka ikväll. Det finns ingen personal som vanlig. Men vad fan, Sofia, du måste säga ifrån. Du jobbar alltid över. Du kommer att ha ihjäl dig. Ja, jag vet, men vad ska jag göra? Kan, det finns verkligen ingen annan som kan ta det. Nej, det verkar inte som det. Jag är orolig för dig faktiskt. Ja, men det finns ju, jag kan ju inte göra någonting åt det liksom. Hallå! Ingenting. Hallå! Snälla, kan någon hjälpa mig? Jag måste kissa! Ja, alldeles strax. Jag ska bara fixa en sak först. Snälla! Kan någon hjälpa mig? Jag måste verkligen kissa! Nu händer det någonting. Jag måste lägga på. Hej då. Ja, vad är det? Vad är det som har hänt? Sofia, ja. Sepsispatienten behöver antibiotika intravenöst. Typ på en gång. Ja, vilken då? Börja med piptas. Okej. Okay. Ursäkta fröken, jag vill bara uppmärksamma dig på att jag inte är osynlig. Ja, det vet jag nog, men just nu finns det patienter som behöver min hjälp mer akut än vad du gör. Ja, vad har ni för prioriteringsordning på det här stället egentligen? Ja, absolut, jag ska fixa det. Just det. Hej, jag heter Malin och läkare här. Hej. Hej, stämmer det att du är här för bröstsmärtor? Alltså, det är inget fel på mig. Det här går snart. Jag har lite tryck över bröstet bara, va? Men jag har sträckt mig eller något. Det brukar ge med sig. Jo, eller? Det är visst allvarligt. Du höll dig över större svårt att andas. Så farligt var det inte. Det är väldigt allvarligt. Började det plötsligt eller har du haft liknande en längre period? Plötsligt, jag har ju sträckt mig alltså. Tryck över bröstet sen. Strålar ut liksom. Vi ska ta ett EKG och några blodprover. När jag har fått svaren så återkommer jag. Kan du knäppa upp foten så att jag kan ta ett EKG? Alltså ge mig lite... ge mig lite vatten bara, vad jag behövs på jobbet va? Det är ingen fara med mig. Vadå, har du inga mer akuta patienter än mig att bry dig om? Det kan säkert vara som du säger. Vi vill ändå utesluta något allvarligt. Allvarligt? Kan du inte låta dem göra sitt jobb bara? Inga tidningar, inget kaffe. Inte ens en fungerande tv. Ja, men det är ju under all kritik. Du behöver hjälp här. Men, ja, du är sjuksköterska, ska säga. Kolla på min hand. Ja, det är bara. Kolla lite snabbt bara. Hjälp! Vad händer? Kammartekniker i 180 saturation och 82. Jag behöver syrgas här inne. Vi får ha ett internt larm. Du kan följa med oss. Jag behöver det för här!
Jag beklagar. Respektlöst och oförskämt att behandla oss på det här sättet. Ni borde skämmas. Den enda som skulle skämmas är fan du att jag inte ens kan visa respekt för folk som mår värre än du. Som mår sämre heter det. Har ni inte råd att anställa folk som behärskar svenska språket? Vi skulle ha mer pengar om vi inte skulle slösa bort våra resurser till patienter som kommer flera gånger i veckan. Jag känner mig djupt kränkt. Ni behandlar mig som ohyra. Ut härifrån bara! Ut härifrån! Gå! Gå! Och ni är en medkänsla, människa! Empati! Om jag sjunger för dig i natt, om jag lovar att vara kvar när solen möter dina ögon, om jag ger dig allt jag har, om jag lyssnar när du ber mig vara stark fast jag är rädd, om du tror på det du ser när jag sjunger vid din bädd, om jag vågar vara jag när regnet bara öser ner, om jag vågar vara kvar när dina ögon inte ser, då ska du släppa min hand, ge dig av någon annanstans, och jag ska pryda ditt huvud med en vacker rosenkrans.